Mais herregud, teckning i Linköping. Oj, oj, oj. Och då är det 5-3. Och då är det en ny sån där jobbig uppförsbacke då för Linköping. Och Schelin var sugen på att få tag på den. Hänger man med en tackling. Emil Sylvegård. Position från kick i pucken. Nästa nedlägg kommer där från Joakim Ryan. Pontus Westerholm. Kandergård hamnar i tidsnöd. Klarar ändå ganska bra på både Kinnemin och Omark på direkt. Leksand steppar upp med fysiken. Karlsson tacklar, Heinemann tacklar. Sjöberg spelar. Strax halva den andra perioden. Färdig i Coop Norrbotten Arena. 2-0 för hemmalaget. En tackling av Heinemann på Linus Fröberg. Man får tackla. Engsum med nästa tackling. Eller mer en kroppskontakt med Carter Ashton. Han är bra för Engsum. Han liksom kliver inte stenhårt på utan han tar ett skär fram. Bara låter. Så hittade Raddy. Bort till bra på sig. Man kan spela fast sig här eller om det är ja, Leksand kliver på i och visar förstå. Man räcker vid expositionen och Sander. Han har prövat på den här nivån. Om det så är man. Han här finns Ekberg. Heinemann vinner när kampen mot Albert Johansson och gör det rejält. Där har vi men här, titta här, Rydahl inne först i den där pucken. Able to get control of the puck in their own end. As it's on the turning stick of Lucas Fodum. Fodum then lost it in the right corner. Just underway here in the opening period. 18:53 to go in the first period. Leksand. At the left circle. Pass across ice here to the near side. Finally, Klagenfurt almost able to clear the zone, but unable to. This one played by Dom as he knocks it down below. Arvid Lundberg kan vända. Skickar pucken för Andrew Kalov. Kalov för Rydahl, Holmberg i mitten. Vilken egen zon. Bergman vågar hålla i mot checken och sen sätter upp ett riktigt fint anfall av Brynäs. Och så är det en tackling mot Greg Scott var det väl som blev utbildnings från Mora. Ja. Som väl ändå fanns i svaren den värsta rivalen för Leksand. En Brynäs-spelare som har fått en rejäl smäll är uppe på. En tryckare där som drar ner applåder från till resta borta följ. Berg får Everberg emot sig. Var en grönklädda inne framför Rifalk i form av Ekeståhl Jonsson. To see his team get the upper hand for all the effort they've put in today. Och Jakobsson åt andra hållet har Delaros med sig. Lite hafsigt spel, men Färjestad biter sig fast. Kato byter sida, det är Schelin med pucken. Och Leksand har jobbat sig in mer och mer till att komma till lite farligare lägen. Johan Sundström tagit Max Fribergs plats här i sista minuten av spel. Innan man trycker dit Norlinder.